Hej och välkommen till min bilkanal som lite skämtsamt kallas för Trafikmagasinet 2.0. Ja, Trafikmagasinet det sändes ju höst, vinter och vår, men inte sommartid när alla klassiker, alla veteraner var ute och rullade på vägarna. Jag menar, många stod ju och mekar hela vintern i garaget och när deras pärlor kommer ut, då sänder inte Trafikmagasinet. Det här var en brist, tyckte vi i redaktionen, och en kväll på jobbet när Sofia Lindahl som ingick i redaktionen och jag satt och spånade så kom vi fram till att vad vi vill göra det är ett cruisingprogram kan vi kalla det för. När bilarna kommer ut på sommaren då ska vi vara med. Det ska vara en antikrunda med bilar, människor och bilmusik. Och det här förslaget det tog vår chef med sig till Stockholm och fick ja. Inte med pengar för att göra något provprogram och piloter och sånt som man gör idag innan man bestämmer att ett program ska sändas. Nej, här var det skarpt läge som gällde direkt. Vi hade ju bett att få göra det här så nu gällde det också att visa att vi kunde prestera. Så tillsammans med motorklubbar runt om i landet så arrangerade vi våra cruisingkvällar och vi började i Varberg, vid Varbergs fästning. Det var spännande timmarna innan för att veta om det överhuvudtaget skulle komma några eller om vi skulle stå där ensamma i direktsändning. Men farhågorna besannades inte för någon timme innan så rapporterade polisen att det var stopp på E4 och avfarten till Varberg var helt igenkorkad. Jag har för mig att man räknade till att det kom runt 1000 bilar till den här cruisingen och publiken tror jag var sådär närmare 10 000. Det blev en jättelyckad premiär och inte minst med bilmusiken den gången. Det är därför jag har min Beach Boys tröja, skjorta på mig ikväll. Inte för att det var Beach Boys som kom, men det var mycket Beach Boys musik den kvällen. Sen fortsatte vi vår turné till Nyköping där det handlade både om bilar, flyg och båtar och så hade vi final på Stora torget i Sundsvall. Och här kommer några stickprov från de här tre cruisingkvällarna från sommaren 95. Nu kör vi! Ja, hej ska ni vara och välkomna till vår sommarturné som vi inleder här i Varberg. Och redan när vi svänger in på fästningsområdet så är folkfesten i full fart som ni märker. I den här sommarsatsningen så ska vi berätta om bilen som hobby och vi ska träffa spännande profiler. Några rattar delar vi inte ut, nej. Det kommer att handla om helt andra priser, såna här. De ska vi dela ut både till häftiga och andra ekipage. Att Varberg är en livaktig stad när det gäller bilhobbyn, det har vi fått många exempel på de senaste dagarna här nere. Men faktum är att det var motorcyklar som en gång presenterade, eller placerade ska jag säga, Varberg på världskartan. Det är tack vare Monark. En helt annan Monark var det ju som fick problem med knappen här i stan. Varberg kallar sig också för västkustens pärla och ikväll gör man verkligen skäl för det namnet, denna härliga försommarkväll. Ja, Varberg, västkustens pärla. Hit kommer ungefär en kvarts miljon människor för att njuta av sol och bad. Ännu har inte säsongen riktigt startat, men det finns de som är modiga. Välkommen till kallbadhuset i Varberg, västkustens pärla. Bara 15 grader i vattnet, men barnen badar ändå. Turisterna kallas för badgäster för allt kretsar kring havet. Här finns kurhotell, stugbyar och camping.
Varberg är ett enda stort semesterparadis med golfbanor, surfskolor och annat skoj. I hamnen är det ständig rörelse. Många kommer sjövägen till staden och fiskarna levererar dagligen fångster från havet. Och så Varbergs fästning förstås, stadens varumärke som byggdes i början av 1300-talet. Hit kommer turisterna främst för att förvånas över historien om hur Karl den XII antas ha skjutits av en uniformsknapp. Sanning eller inte, en mäktig fästning är det i alla fall. Ja, kanonmullret från fästningen, det har tystnat och ikväll har det ersatts av maffigt V8-muller i varje fall istället. Det är mycket fredligare om inte annat. Ja, cruising är USA-inspirerat och Göran Ambell, du har upplevt cruising både i Sverige och på hemmaplan i USA. En sak som slår mig, det är väldigt svårt att hitta någon bra översättning till cruising. Vad ska vi kalla det för på svenska? Ja, det är väl helt enkelt att man glider omkring. Och i sån här organiserad form med flera hundratals bilar så behöver man inte åka bil heller, utan man kan ju bara sitta vid sidan och titta på. Mm. Det ser vi här ikväll. Jag har en känsla av att det här är ju folkfest. Man vet kanske inte att det är så här en cruising går till egentligen. Nej, folkfest är ju verkligen det rätta ordet. Det här är ju någonting för både gammal och ung, och de som är den äldre generationen känner igen många bilar här från när de var nya. Ja, det är en härlig stämning här ikväll, och snart sagt alla motorklubbar runt om i landet har någon form av cruising på gång. Och här är det mycket nostalgi, det är en mycket viktig ingrediens. En Hillman, en PV duger mycket väl för att cruisa. Det behöver inte vara en amerikanare, men för många är det en förutsättning. Det vet Christer mera om. Ja, det kan man väl säga. Vi har hittat en väldigt fin amerikanare här. Och förr i tiden så var väl det här med cruising och riktiga raggarträffar. Men idag så är det faktiskt barntillåtet. Eller vad säger ni om det här? Här har vi lilla Victoria, 9 månader, som sitter och åker en skeva 59. Berätta. Ja, ja, hon gillar detta skallet. Ja, hon somnar inte i bilen. Hon gillar det verkligen. Ja, hon gillar detta. Vad säger mamma om det här? Får man ha barn i en sån här fin bil? Ja, det tycker jag att de ska få åka med. Jaha, det ska ju börja sig tidigt krokigt ska bli. Och det är klart man kan väl knappast åka bättre än i en skeva 59 med måsvingar. Har ni haft den länge? Vi har haft den sedan 89, köpte vi den. Och du kan inte tänka dig att skilja sig från den? Nej, inte min. Jag förstår det. Lycka till med Victoria. Vi ska också titta på varför just 59 har blivit så populär. Och det hänger ihop med de här, som man sa, måsvingarna. Vi ser de här typiska 50-talsfenorna. Och det är väl, om vi ska vara ärliga, lite överdrivet, men samtidigt ganska häftigt. Sen har vi de här bakljusen som nästan är ögonformade. Och det är också väldigt typiskt för den stora fenepoken, 50-talet på jänkebilarna. Det här är väl en originalbil kan vi säga, även om det är lite små ändringar på den. Men det finns de som ändrar bilarna enormt mycket. Vi ska titta på något alldeles i häftigaste laget. Ja, det är ju så att det är poppis med motivlack, det är poppis med krom, det är poppis med det mesta man kan tänka sig. Och här har vi hittat ett entusiastiskt par som har, jag vill säga, är det bil eller är det utställning? Ja, jag vet inte vad jag ska kalla det för, men kul har vi i alla fall, både i garaget och när vi är ute på våra utställningar snarare. Frågan är var ni är mest, det verkar nästan skruva mest, för det här är ju inte gratis i tid att göra, inte va? Ja, det är ju 4 kvällar i veckan och... resten och funderar man ungefär på vad man ska göra. Jag förstår det, men nog är den fin. Det är ren utställningsskick. Nu är det väl inte alltid det behöver se ut på det här viset. Det kan faktiskt vara lite enklare också. Eller vad säger du, Sofia? Ja, allt behöver inte vara 5 meter långa bilar och krom. Vi står här med en alldeles underbar bil som väcker mycket uppmärksamhet. Hur länge har du haft den här bilen? Ja, 3 år ungefär. Vad har du gjort mer än? Det mesta. Det är bara, allting går efter princip, går efter principen att det ska vara billigt och enkelt och att jag ska tycka om det. Och det är något jag verkligen gör med den här bilen. Jag älskar den här bilen. Ja, det står det till och med på huven här. Den är min och jag älskar den. Men du, ja, vad är det den inte har varit med om egentligen? Jag har slagit runt den. Ännu? Jag har aldrig varit över 175, det tycker jag är dåligt. Det kanske inte är så konstigt. Du, hur kommer man igenom besiktningen med en sån här bil? Man lagar den.
Du står här med besiktningspapperna. Ja. Här är det första. Det blir några anmärkningar då. Så det andra rent papper. Det behöver inte bli så dyrt om man jagar billiga lösningar. Till exempel dörrgångjärn kostar 500 kronor. Men det är väl inget fel på vanliga ytterdörrsgångjärn. Det går alldeles utmärkt att ha. Ja, men lite... Så har man då fördelen att man kan ta med sig den om man vill. Till och med det. Ja, det är en strålande bil du har, hörru. Sen det här snacket om öppningsvinkel på dörrar. Vi får se om den håller ihop tills du kommer hem. Enkelbilarna som dominerar på de här träffarna, det vet vi. Och då undrar man, vad beror det på att det är just så mycket 60-talare, 50- och 60-talare, Göran? Ja, 50- och 60-talet var ju väldigt speciell epok i bilhistorien som vi aldrig kommer att få uppleva igen. 50-talet, det var ju en tid utav framtidstro och det återspeglas ju i bildesignen, speciellt ifrån Detroit. De här ser ju ut som pärlor i och för sig, men jag tror att går man runt här ikväll och kikar så tror jag att en del tycker att det är lite svårt att skilja de här bilarna. Är det pärlor, samlarbilar eller är det rent av raggarbilar? Ja, det här ordet raggarbilar är det ju många som kanske fortfarande tycker att det här är, och det vill man inte kännas vid riktigt, de som äger de här bilarna, för att massmedia har under årens lopp satt en dålig prägel på ordet raggare. Istället skulle jag vilja påstå att det här är entusiastbilar. Det ligger tusentals timmar bakom många av de här bilarna, tusentals timmar i garaget. Ja, hej och välkomna till en ny cruisingkväll med Trafikmagasinet. Ikväll så cruisar vi i Nyköping, en stad med traditioner när det gäller bilar. Ja, visst, här låg de gamla ANA-verken, men vi ska inte bara visa bilar som är hopskruvade här i Nyköping. Vi har engelska veteraner, traktorer och mycket, mycket annat. Kanske ett och annat flygplan och rent av någon båt kanske. Vi håller ju till här i hamnen i Nyköping. Och så ska vi dela ut 5 stycken priser också, 5 pokaler, och den största av dem alla, den ska publiken få välja sin favorit. Det blir spännande, och naturligtvis så har vi Christer Glenning och Göran Ambell med oss någonstans i vimlet här ute. Jajamensan, här finns vi mitt i vimlet, och det är faktiskt vimmel här, en ordentlig cruisingkväll. Men inte bara en massa jänkebilar, Göran, utan även lite annat här. Vi har ju en P1800, vi står och lutar oss mot en skeva. Vad är det, 62 eller? Ja, det är en 60, ja. Jaha, det var en skeva i alla fall. Och så en P1800. Och det kan väl säga lite typiskt för den här cruisingen i Nyköping, att man har lite olika bilar, inte bara jänkare. Ja, normalt så har man ju onsdagsträffar här, och veteranbilsklubben här i Nyköping brukar träffas och med sina veteranbilar. Men ikväll har vi alla typer av bilar här. Men det är gott om veteranbilar också, det ska ni veta. Vi ska titta på åtskilliga av dem så småningom. Men framförallt så är det en riktig folkfest. Och på en riktig folkfest så ska det naturligtvis också vara lite musik. Eller tycker inte ni det? Tack säger vi till Route 65. Vilka kan vara mer lämpade att sprida bilglädje eller musikglädje denna cruisingkväll här i Nyköping? Jag tänker säga att mitt emot här i hamnen, Göran, har det legat en bilfabrik. Du kan en hel del bilhistoria. Kan du berätta hur började det hela?
Ja, det var 1938 som han fick agenturen för amerikanska Chrysler. Det var Plymouth, DeSoto och lastbilen Fargo som man började montera här. Men man byggde inte hela bilar? Nej, man tog hem dem i delar. Det blev billigare frakt, det blev lägre tull och det blev arbetstillfällen här hemma i Nyköping. Det är många bilar som har passerat revy i de här kvarteren, i den här fabriken. Massa amerikanska bilar, dessutom har vi Simca, vi har Goliath, Skoda, Vanguard, Vedette. Raden är som sagt lång. Men framförallt så tänker man väl ändå på Yankee-bilarna, eller hur, Göran? Ja, och vi har en här bredvid oss. Det är alltså en 1946 års Chrysler. En Chrysler Windsor med en rak sidventil 6a och halvautomat. Och det här är en av de första Chryslerna som tillverkades just här i Nyköping. Det var en mycket elegant bil på sin tid. Och med veteligen så var det bara fyrdörrsbilar man byggde här. Om vi går vidare bland raden av bilar så hittar vi den här Goliathen. Och det är en tysk bil som var speciell på många sätt. Den hade tvåtaktsmotor och blev väl aldrig så där riktigt populär egentligen. Den var, ska jag vilja säga, lite omodern redan när den kom. Vad man kan säga till dess försvar var att den hade framhjulsdriven och på så sätt var den modern. Den här fick vi in i Sverige som utbyte för smör som vi sålde till tyskarna. Sen har vi en annan bil som väl heller inte blev någon sån där jätteframgång. Göran? Ja, här har vi en Triumph Mayflower. Det var en intressant bil på den tiden. Den var egentligen ägnad för den amerikanska marknaden. Och amerikanerna gillade den inte riktigt. Den kanske var lite för mycket engelsk. Den var lite för motorsvag för dem. Men den har en intressant, mycket tidstypisk engelsk design. Den ser ut lite grann som en Rolls Royce. Och här har vi ägaren. Det här är vad jag kan förstå en av de mycket få bilarna som finns kvar. Ja, så vitt jag vet så finns det 7-8 bilar som rullar i Sverige utav den här modellen. Det finns ungefär lika många under renovering. Men det har ju funnits många. 1200 gick ut här från fabriken. Tyvärr rostade de bort. Vilka år var det som de tillverkades här? Första året var 1950 och 53 sista. Det här är en 53. De såg ungefär likadana ut hela tiden. Vi ska titta lite inne här också hur det ser ut. Vi öppnar dörren här. Och det här ser väldigt engelskt ut. Här har vi centralinstrument bara för att bilarna skulle kunna byggas enkelt vänsterstyrda eller högerstyrda. Vad jag förstår så är den rätt motsvag motor. 36 hästar, stämmer det? Ja, 38. Och det är inte mycket att komma med. Och det insåg ju amerikanerna ganska snabbt också. Så det var därför den inte blev Nej, någon den succé. Blev ingen succé som sagt var. Men det blev andra bilar här och det ska vi återkomma till. En kul detalj är att när bilarna byggdes och när de skeppades till Nyköping så kom de i stora trälådor, i träcontainers. De här tog man tillvara på, det var virkesbrist, man byggde sommarstugor och man byggde garage som man fortfarande kan se här kring Nyköping. Och så här såg det ut i fabriken för 45 år sedan. Så lever vi vårt liv i bilens och det rullande hjulens tecken. Här håller man just på att packa upp lådor som tillsammans innehåller material till 6 färdiga bilar. Man kan göra frågan om det lönar sig att sätta samman bilar i Sverige då detta arbete här måste bli dyrare än i utlandets stora bilfabriker. Ja, det lönar sig därför att frakten för en bil i delar packad i lådor är mycket lägre än för en färdig bil. Karossen har nu lämnat måleriet och arbetet med de många olika inredningsdetaljerna följer. Fönstren sätts i, klädseln i tak och dörrar sätts på sin plats, de elektriska ledningarna dras fram och så vidare. Här hissas en motor ner för att monteras på sin plats i chassiet. Sedan den dragits fast i sina fästen sammankopplas kraftöverföringen och kardanaxeln. Karosseriet har fått sin inredning klar och lyfts upp i en travers för att sammanfogas med frampartiet. Sedan det sista arbetet prickas av på inspektionsportet tas bilen ut på vägen för provkörning och efterjustering. Så rullar bilarna ut genom fabriksportarna, produkter av modernaste teknik och yrkesskicklighet. Rullar ut till sitt långa och krävande arbete i nyttans och framåtspridandets tjänst.
Slut blev det på epoken med ANA-verken, men börjat. Jag har varit cruising här på grusplanen. Det är otroligt mycket bilar och människor runt omkring mig. Och det är många familjer som har kommit hit med sina pärlor. Hej, hej! Hejsan! Här sitter ni fyra personer i en bil. Mm. Vad är det för någonting? En Packard 1938. Hur länge har du haft den? Ja, cirka 30 år har jag haft den. Och haft den i färdigt skick i cirka 17 år. Du har renoverat den alldeles själv? Ja. Du har inte haft någon hjälp av frugan då? Jo, det har jag också haft. Jag fick absolut frågan i helgen om jag hade bytt någon kardanaxel någon gång. Du måste fråga samma sak till dig. Nej, det har jag inte. Men jag kanske var en bra hantlangare här på den tiden. Det är väldigt vacker färg på den här bilen. Var det inte svårt att hitta en originallack som stämde överens med den som satt på innan? Nej, det var inte så svårt. För det finns fortfarande färgkartor på färgerna från den tiden också. Så att det gick hyggligt. Och ni åker ofta ut med barnen, förstår jag. Vad tycker ni om att sitta i en sån här fin gammal bil? Jo, det är roligt. Är kompisen avundsjuka? Jag hoppas jag. Okej, okay, ja, vi ska väl se vad killarna har hittat där ute på kajen. Ja, det är en nostalgi här ikväll, det vill jag lova. Det här är en av mina favoriter, kan jag väl erkänna. Och Christer, du har blivit riktigt, ska vi säga, fängslad. Ja, något åt det hållet. Jag har hittat en, jag kanske inte ska säga favorit, men i alla fall en intressant bil. En snutvalle, det vill säga Plymouth Valiant. Eller snutvagga, som en del också sa på den tiden. Björn Jansson, ni tyckte väl rätt bra om de här bilarna på sin tid? Det var en fantastisk bil som levererades här från Nyköping i 1200 exemplar. Och det här är den sista utav Valianterna, en 74-årsmodell, som Polistekniska museet i Stockholm förvarar och vårdar. Vi ska ta och titta under huven på den där, vad man hade på då. Det här är en 70-talsbil, men i princip såg det nästan likadant ut på 60-talet. Här är en sexa på, vad är det, 145 någonting? Nej, den här är det 100 hästkrafter, men det var ett stort antal som levererades med större motor med 145 hästar också. Ja, det finns ganska många roliga grejer på den här bilen och vi ska titta på ett par här. Häng med runt här, ska ni få se en rolig grej. Här finns nämligen någonting som heter en spymatta. Och den här spymattan, den använder man på det viset när man skulle köra fyllerister. Då rullar man ut den över klädseln på det här viset. Och sen kunde man förhoppningsvis önska att den som satt och var lite halvpott i baksätet gjorde sina eventuella behov på mattan istället för på klädseln. Så var det då. Vi tittade i bagageutrymmet. Och här har vi det ganska fullmatat. Ja, den är inte riktigt komplett, men det mesta finns och vi ska komplettera resten. Men här finns till exempel forceringsverktyg för att ta sig in i bilar. Och det är alltså sånt för att bryta upp bilar? Ja, för att komma åt skadade personer eller ta sig in i lägenheter för att ta hand personer. Och borstar och grejer, men ni har en liten söt låda där. Ta fram den, är du snäll. Vad kan det vara för en gullig liten låda? Det är den fantastiska kamerautrustningen med en liten pocketkamera. Och här finns det tillhörande blixtkuber. Och så hade man naturligtvis film här också som man skulle ha med sig och prata trafikolyckor eller andra viktiga händelser. Snyggt, så gjorde man på den tiden, det skulle vara ordning och reda. Och då, som du sa, mycket annat här, det finns verktyg och här finns lampor. Och eldsläckare, förbandslåda, varningsblinkers och cykelställ med mera. Ja, men jag vet att en annan favorit har Carl Ingmar hittat. Ja, det knattrar av tvåtaktare, men här mullrar det av V8 och det är inte alls dumt. Det här är en favorit ifrån 50-talet som också kommer härifrån Nyköping. Vedett, Simca Vedett, Ford Vedett heter den under några år. Den här var mycket järv för sin tid i designen. USA-inspirerad, men jag vill säga förfinad i Frankrike. De mest vulgära fenorna har man opererat bort, men man har behållit den välda vindrutan. Och jag tycker det här är en skönhet i sin tvåtonslack. Den var också speciell med sin sidventils V8. Den kommer att sälja väldigt mycket och jag ska inte säga att den var i klass med Mercedes, men inte långt ifrån. En mycket populär bil var det. Men 59 så upphörde tillverkningen här i Köping och då hände andra saker. Ja, det gjorde det. Det var ingen bilfabrik längre, utan istället så blev det ett försäljningsbolag. Och det här försäljningsbolaget ANA, de sålde bland annat Saab. Och här har vi ju en gammal fin Saab-representant, en 92 från 1951. Och det är lite roligt att Saab gjorde den här. Den gjordes alltså i Trollhättan utav gammalt flygfolk. Man hade inget att göra efter andra världskriget, så istället så började man göra bilar. Och nu ser vi ju faktiskt att den har ju en väldigt strömlinjeform. Det är typiskt för såna här flygtekniker. Den hade en kaross av stål, väldigt kraftig. Och tittar vi in i den så är väl kanske inte komforten så där väldigt märkvärdig. Men den fungerade för fyra personer på den tiden. Och den var väl heller inte särskilt märkvärdig när det gäller prestanda.
Det handlar om ungefär en 100-110 med den tvåtaktsmotor på ungefär 20-25 hästar som fanns i den. Cruising och musik hör ihop. Route 65. Jajamensan, nu kör vi igång igen. Se om man får igång det nu. Ja. Ja, en liten burnis på vägen upp här. Det är på vägen upp här. Var ligger det här filmen? Ja, det är alltid lite knepigt att komma upp för rampen. Men uppkommer vi till slut. Det gick ju bra igen. Ja, till och med det. Vi är i Sundsvall och här ska vi cruisa. Det är en helt fantastisk kväll i Sundsvall. En superkväll. Jag tror inte jag har sett så mycket folk på någon av våra cruisingkvällar. Och musik ska vi bjuda på. Ja visst, och bilintresset här i Medelpad, det kan man inte ta miste på. Här på torget har både ung och gammal samlats för att njuta av de här fina, fina pärlorna. Förra gången som vi delade ut det här priset som en följd av publikens omröstning, då gick det till en ombyggd PV. Mitt tips här ikväll är att många röstar på amerikanska bilar. Sätter du emot, Christer? Nej, jag vågar nog inte riktigt göra det, för jag tror det är ett väldigt, väldigt bra tips det där med jänkebilar. För faktum är att här uppe i Norrland och här där vi är i Sundsvall så är det ovanligt gott om jänkare. Eller vad säger du, Göran? Vad kan det bero på? Ja, kanske beror det på att vintrarna är långa och man har gott om tid på sig i garagen och gör ordning bilarna. Många fina grejer föds alltså i garaget där, men det är ju inte bara jänkebilar, eller hur, Carl Ingmar? Nej, det är det verkligen inte. Det ska handla om hojar. Det finns många hojklubbar här i stan. Och varför en del hojar kallas för riskokare och bambustaket, det ska vi förklara senare. Kväll är 50-talsamerikanernas kväll och vad vore mer riktigt än att öppna med en riktig Kronvicky. Här har vi en 1956 års Ford Fairlane Crown Victoria och det var en väldigt populär bil i Sverige på den tiden. De tillverkades under 2 år. Och det speciella för den här bilen var att de hade ett transparent plasttak. Det blev emellertid ingen större succé. Det blev lite väl varmt i bilen och den blev svårsåld i Amerika. Det sista året tillverkade man bara 630 exemplar. Och trots att det finns en liten gardin här uppe som man kan dra för, så blev det väldigt varmt ändå i bilen. Och flertalet av de här bilarna exporterades faktiskt till Sverige. De kom hit 1957. Och det gjorde din bil, Ralf Edlund. Ja, den kom på hösten 1957 då, vart han sålde i Malmö. Och det här var ju på 60-70-talet en typisk raggarbil. Nu är det en utställningsbil för din del, vad jag har förstått. Ja, det stämmer. Du har varit runt på en rad utställningar och vunnit mycket priser. Vad har du hittat där borta, Christer? Har du något intressant? Ja, det behöver ju inte alltid vara original, utan det går ju precis lika bra bara det är en jänkebil. Och det här tycker jag är ett bra exempel på att man kan ha kul med en jänkebil. En Cheva 56 som är, kan vi säga, lite busig. Det är inte original i någon överdriven grej, utan här har vi då lite specialdäck och specialfälgar. Och lacken är väl inte kanske så där väldigt, väldigt perfekt. Men vad då? Det spelar väl ingen roll. Det handlar om att kunna åka jänkebil trevligt och så. Och här möts vi minsann av en vild doft. Och det är Wunderbaumen, det här luktträt som finns inne. Och inredningen påminner väl kanske lite om glädjehus. Men som sagt, vad spelar det för roll? För det är ju faktiskt det viktigaste att få åka jänkebil. Och i den sån här fin skeva från 50-talets mitt, 56 närmare bestämt, så är det väl inte så tråkigt i alla fall. Ja, här har jag hittat någonting väldigt intressant. Det är en Chrysler 300 från 1961. Och Chrysler ledde formgivningen i slutet av 50-talet. Och här har vi en bil med allting som en bil då skulle ha. Krom, stora fina fenor och i det här fallet en stor motorstark V8. Ska vi se om vi får upp huven här. 300 var en sportversion av vanliga Chrysler, kan man säga. Här har vi en 413-motor på hela 400 hästkrafter. Ett stort cross-ram-insug, dubbla förgasare. Mycket sofistikerat på den tiden. Men sportigast av allt kanske ändå inredningen var. Vi har 4 fåtöljer här. En stor konsol som leder ända bakifrån fram. Och mycket krom här på instrumentbrädan. 300 var faktiskt en riktig sportbil. Man tog fram modellen för de amerikanska stockartävlingarna. Den vann många priser. Och nu ska vi se vad Sofia har hittat. Ja, jag hittade inga amerikanare, men väl fordon som väcker uppmärksamhet. De låter ju lite speciellt det här. Vi pratar om mopeder. Vad är det för någonting ni har tagit med er? Ja, det är en Vicke och så är det en TV, en Rem Johan. En Vicke, vad är det för någonting? Ja, det är en Victoria. Motorn sitter på bakhjulet.
Ja, det är egentligen en helt vanlig cykel det här. Ja, med en motor, extra motor. Vilken årsmodell sa du? Det där är en 53 och den här TVN är en 56. Så har vi en klubb i Sundsvall som heter Classic Moppe. Hur många är det? Ja, 40 stycken. En... 40 stycken som åker gamla veteranmopeder. Ja, så är vi ute och gör lite reper utöver det. Det måste knattra rejält när ni är ute. Jajamensan. Och blåröker kanske? Nej, en annan rök. Kanske det. Jag ska prata med dig också. Vad heter du? Jo Andersson. Du har också en, vad är det, en Triumph? Ja, den här åker inte jag på, utan vi har en gästförare på den här moppen. Min moped Elsa, den ligger i särplockade i lådor hemma, men det är en Husqvarna 01. Men den blev inte klar till idag? Nej, det var den inte. Nästa år då? Kanske. Kanske, ja. Du har en engelsk liten hjälm på det här också. Är det för att Victoria kanske är engelsk? Ja, jag törs ju inte visa, vet du. Jag är inte 50-talare under, eller? Nej. Jag blir lite renhårigare då, vet du. Det är några till år här. Ja, Karl Ingemar, du är inte renhårig än, vill jag få säga här. Minns du de här cyklarna? Nej, det är väl att ta i, men jag skulle gärna vilja ha en. Jag tycker de är läckra. Hur visste de det? Kan du tänka dig att det finns de som lägger ner 100 000 kronor på en hoj och ändå inte få vara med i gänget. Ja, nu kommer vi in på det där som är lite känsligt med riskokar och bambustaket och sånt där. Och jag tycker Christer ska få reda ut det här. Det blir en duell. Verkligen. Ja, det är inte helt lätt det här med riskokare, bambustaket eller legenden HD. Det är en ständig fade och det kanske inte många som tror det, för motorcykel är ju motorcykel tycker man. Men se, det är det inte alls. Nej, det finns ett gäng som håller på HD, den amerikanska legenden, och det finns ett gäng som håller på Japancyklarna, de så kallade bambustaketen. Och nu tänkte jag att vi skulle ha en liten duell här, men vi ska inte göra det så lätt för dem. Utan jag tänkte så här, nu ska Monica som åker en guldvinge, en Honda, alltså japansk cykel. Hon ska få säga precis vad det som är fördelar, kanske någon nackdel också med en HD. Varsågod, du har 30 sekunder på den nu. Det skulle väl vara det då, att man inte åker så mycket eftersom man skruvar mest. Därför är de så jäkla snygga då, för de är inte ute på vägen någonting. Det var en fin synpunkt, fortsätt. Ja, vad skulle det vara mer då? Ja, man behöver ju inte skaffa sig någon massageapparat, va? Nähä, massageapparat det behöver ingen för de man åker hårdare, nej. Ja, sen har man ju som sagt var ingen fritidssysselsättningsproblem då, eftersom skruva. Skruva, det här håller du med om helt och hållet? Nej, inte alls. Det är så här att åka Honda och Goldwing, det är åka ett plagiat för Harley Davidson. Det är alltid motorcyklarnas motorcykel och alltid var det kommer alltid att vara så. Ja, det får vi ta. Ja. Ja. Och sen så är det så, när man mognar, då köper man amerikansk. Man kommer alltid köra amerikansk när man är mogen, så är det bara. Men vad är detta? Nu måste vi dra på här, han kan inte få stå emot sagt det här. Det är en sån gammal cykel, den har ju hängslen som drivning till dem här, vet du. Såna här, det har de ingen kedja, de har hängslen som drivning. Det är alldeles hemskt. Smittar av sig på förarna också. Jaha, du menar så. Ja. Men då tycker jag, då ska ni faktiskt slänga er i väggen båda två. För det handlar varken om Harley Davidson eller några bambustaket. Utan det handlar naturligtvis om engelska cyklar. Nej, över till Karl Ingemar. Ja, nu vet jag en som får springa fort härifrån. Mycket amerikanare, det har vi här ikväll. Och det roliga, ja, det var en Jaguar, det var ingen amerikanare, men det mesta är det. Titta, här kommer en fin Cadillac upprullande. Och vad som är så kul när man kommer norr om Dalälven, det är att här kör man med bilarna. Man kör med dem året runt till och med. Det vill säga om man har hunnit fått dem klara till sommaren, men det är inte alla som har fått. En Buick från 1929. En gång taxi i de norrländska skogarna norr om Sundsvall. Nu i händerna på en ömt vårdande bilentusiast från Sundsvall som är tålamod arbetare för att klenoden ska bli som ny. Plåten var nästan felfri men träramen var mörken och snickeriarbetet omfattande. Hon har skrotats två gånger, en gång före kriget och en gång efter. Och av 160 exporterade bilar från USA är det nästan bara den här som finns kvar. Motorn är renoverad idag och sofforna omklädda. Till vintern är hon kanske klar, om alla detaljer kommer på plats förstås. En Buick från 1929, en av många, många pärlor uppställda i garage för renovering runt om i Sverige. Ja, Mats Bergqvist, det är du som äger och renoverar den här Buicken vi precis har sett bilder på. Kan du berätta om vad det är som är så fascinerande med att göra det här minutiösa arbete som du har lagt ner på den här bilen? Ja, det är väl det att när det är färdigt så ser man ju resultatet på flera års arbete.
Och då känner man sig nöjd. Du har tagit med två detaljer från det här bygget. En gammal eker, det var det sista problemet nu, att hjulen var utslitna och de gick inte att använda. Så jag har fått nya tillverkade av ett snickeri i Småland. Men det är väldigt mycket snickeriarbete som jag sa i inslaget. Ja, det är det. Det är ju trästomme i hela karossen. Vi har också en kille som har en redan färdig renoverad Buick. Du vet mer om det, Göran. Jag har Lars Statin med mig här. Och det är han som äger den här 1929 års Buick. Och det var väl ungefär så pampigt man kunde åka på den tiden. Titta in här. Här sitter man ju kungligt. Det här var alltså den största bilen. Den vägde 2,3 ton nästan. Och du renoverade den här för några år sedan, har jag förstått. Ja, jag har renoverat den här från 1982 till 89. Ja. Och man brukar ju säga att bland de som håller på med gamla bilar är det väldigt få som har det här som yrke egentligen. Och i ditt fall så är det ju så. Du är fiolspelare. Vad innebär det när du håller på och mäkar med dina bilar? Ja, det innebär att jag får väldigt försiktig med mina fingrar naturligtvis. Så att jag kan inte renovera bilar i närheten av viktiga konserter. Så att det är det. Men tydligen har du inte haft konserter jämt, för du har lagt ner ett fantastiskt arbete på den här bilen och du berättade för mig förut att du har två bilar till. Och den här bilen har faktiskt varit taxi från början. Det var väldigt fint att ha taxi på den tiden. Och här har vi en son till ägaren på den bilen som vi såg var under renovering. Din pappa köpte den bilen som taxi, har jag förstått. Ja, han köpte den ny och körde den som taxi i Sollefteå. Och jag spårade upp den, för jag visste att den fanns kvar någonstans ute i renoveringssvängen så att säga. Och lyckades hitta den. Och Mats är ju nästan färdig, så att jag hoppas jag får åka den också någon gång. Ja, vi tackar för det och fortsätter programmet. Wrong down.
Ja, i alla såna här bil- och motorträffar så är det naturligtvis extra kul att hitta veteranfordon. Och här har vi ju ett härligt exempel på en sån. En 32a Ford V8. Titta vilken lack och vilken härlig grill. Och titta på fälgarna med vita sidor och sånt. Det ser ut som en riktig originalare. Men så det är det inte alls, eller hur? Här har vi nämligen ägaren som heter Inger Staff. Ska du öppna och berätta om den här bilen? Det är nämligen en riktig ulv i fårakläder. För den ser lite fåraktigt gammaldags ut, ursäkta uttrycket. Men här finns det pulver. Berätta, vad är detta? Ja, det är en skevmotor, en 350 som är borrad till 355. Det är alltså en skevamotor i en Ford. Och det här är mycket hästkrafter, 350-400? Ja, det är närmare 400 är det. Det betyder alltså att om vi skulle sätta en accelerationstävling mellan den här och en Porsche så är det antagligen du som visar honom rumpan. Ja, det tror jag. Definitivt. Och det är väl kanske det som är det roliga, just att ha en originalbil men som ändå är lika snabb som en modern sportvagn. Ja, det tycker jag. Det är det som är roligt och kamouflerad. Ja, verkligen. Vad kan Göran Lambell ha hittat på, tror jag? Han har hittat ännu värre, tror jag. Ja, här har jag hittat en riktig mässingsford i modern tappning. Det är en T-Ford med en kaross från 1923, men resten så är ganska moderna grejer. Här sitter en Chevrolet V8, en 400 kubikstum motor på en väldigt massa hästkrafter. Bilen är helt hembyggd och det är väldigt mycket mässing på den. Karossen, den är i glasfiber, det finns inga plåtkarosser kvar. Och bilen har modern chassupphängning naturligtvis, Jaguar bakvagn bland annat. Och inte nog med att bilen är lite speciell, även den här husvagnen. Det var någonting som man byggde i Amerika efter kriget, efter sina bilar. Och det här är en modell av en så kallad teardrop trailer. Och här har vi ägaren som heter Sven Göransson. Du har byggt det här kripaget. Ja då. Och när byggde du den här bilen? 87-92. Och så här åker du omkring på semester kanske? Ja, det blir ju lite grann varje sommar. Vad har du här? Berätta. Det är kök, kylskåp vad jag kan förstå. Och så sover du här i? Jajamensan. Ja, mycket intressant. Christer, har du någonting på gång där borta? Ja, den som möjligen tror att det här är en Jaguar SS100 från sen 30-tal har inte så fel. För det är nämligen den bilen som har stått modell för den här. För det här är nämligen ett hembygge och det är ett veteranhembygge som kom till redan tidigt 50-tal. Och här sitter mäster själv som har åstadkommit den här bilen, nämligen Martin Kjellander. Du började 54, va? Ja, jag tror det var 54. Det tog ungefär ett år. Då hittade du en gammal 30-tals Ford, för det är det som är under. Ja, det är modifierad ram. Det rör ram på han. Och sen... Spiralfjädrar bak och tvärfjädrar fram. Det här med att den ser ut som en Jaguar SS då? Ja, det är ju engelska drömmen. Det var engelska drömmen, ja, det förstår jag. Men det är fortfarande en sidventil Ford 30-talssidan. Vi ska ta och lyfta på huven och titta hur det ser ut. Ja, det är som ni ser ingen Jaguar-maskin utan det är faktiskt en Ford sidventil från sent 30-tal. Och den här är på i runda tal 100 hästkrafter. Men nog kan man väl säga att han fick inspiration av Jaguar SS, för något mera liknande så här. Det var länge sedan jag såg i alla fall. Vi höll faktiskt på att glömma en sak. Ja, om 8 veckor är vi tillbaka igen i Trafikmagasinet. En ny omgång till hösten alltså. Då ska jag berätta hur det känns att köra Formel 1 tillsammans med Alain Prost. Och jag har testat andra muskelbilar, nämligen Land Rover, på en riktig terrängbana i England. Och biltester blir det förstås och kanske en och annan databox, men så har vi en nyhet. Jajamensan, i höst får du chansen att tycka till om alla nya bilar. Vi börjar redan på Frankfurtmässan där någon, kanske just du, får följa med och tycka till om alla nya bilar. Skriv och motivera varför just du vill ingå i vårt testgäng. Och adressen är den vanliga, Trafikmagasinet 79125 Falun. Och senast 1 september så måste vi ha ditt svar. Så sätt igång och skriv och berätta varför just du vill testa nya bilar. Nu första drar vi. September. Nu vi drar vi. Ses i höst. Framåt, framåt. Tjejer. Vi drar. Hej då. Du har lagt av också.